Trea i mål. Oj. Upp! Ja, där var det morsning och goodbye. För Merighetti. Som möjligen inte får stått där på ett bra tag. Ja, nu så. Och väldigt, väldigt besviken naturligtvis. Hade inte långt kvar till mål där hon... Nej, går lite för rakt på den röda käppen där. Trycks ut och så får hon ett slag också. Så bindningarna löser ut.